Det är bara precis några timmar kvar innan vi startar tävlingen Årets Kock på Waterfront här i Stockholm. Och bredvid mig här till höger så har vi Fredrik Lundberg. Lagberg. Och han ska alldeles strax få lov att se den här hemliga råvarukorgen. Hur känns det så här nu innan? Känns det pirrigt eller? Ja, lite pirrigt. Förväntansfullt om inte annat. Ja. Jag är helt nyfiken. Ja, det förstår vi. Men vad vill du att det absolut inte ska vara här under? Jag har faktiskt inte satt upp så jätteskräck scenario. Det skulle vara så här en liten fågel någonting, så styckan sju fåglar eller någonting så där, men jag hoppas inte det. Så inga fåglar, inga små fåglar. Inga små fåglar i alla fall. En stor fågel, en stor tupp skulle vara jättebra, men det ser ut som det inte är det i alla fall. Ja, men du, man vet aldrig. Är du redo då? Ja, absolut. Ska vi börja dra i täcket? Ta det. Nu kör vi. Här är den hemliga råvarukorgen 2012 i Årets Kock. Jag tycker du blev lite tyst. Mm. Ja, det är spännande. Någon spontan reaktion? Hummer. Ja. En fågel. Helt rätt, svensk härlig hummer. Ja. Nu vet du vad det är för råvara. Ja. Nu ska du få uppgiften. Mm. Så på 3 timmar imorgon så ska du göra 14 stycken varma förrätter och 14 stycken kalla förrätter. Mm. Det innebär att det blir 28 som förrätter som ska serveras samtidigt imorgon. Mm. Snurrar du runt lite grann i skallen? Nu snurrar jag till lite grann. Ja, nu gör det. Ja. Har du förstått tävlingsuppgiften? Ja, jag är med på uppgiften. Absolut. Ja, det är bra. Helt klart. Har vi missat någonting? Nej, jag tycker Fredrik kan gå vidare till tävlingsledningen och få all information du behöver där. Ja. Tack så jättemycket. Kör hårt. Tack.